Den som säger att något finns kan göra ett väldigt konkret uttalande. Att det finns ett bord att ställa sin öl på betyder att man kan agera som om bordets påstådda funktioner har en inverkan på yttervärlden. Den som säger att något finns kan göra ett väldigt abstrakt uttalande om något som inte kan upptäckas när dess existens ska avgöras objektivt, men som påstås vara väldigt närvarande när den möjligheten saknas. Gud är ett sådant exempel. Vissa är beredda att gå så långt som att säga att de rent av känner av att han finns, men alltid endast på ett sådant sätt som inte kan förklaras för en skeptiker. Gud är bortom tid och rum. Är han det så finns han, och inte bara han. Andra universum kan vara fullproppade med de mest fantastiska väsen. Gudar, enhörningar, flygande bävrar eller vad som helst. Men det ligger bortom vår händelsehorisont. Inget av det som sker bortom tid och rum har konsekvenser för oss inom tid och rum. Känslan av att Gud finns måste då vara en illusion. Ordet finns blir meningslöst. Är Gud inte riktigt bortom tid och rum, utan har lite inomvärldsliga konsekvenser, kan de, åtminstone i teorin, formuleras och registreras. Då är inte Gud helt bortom tid och rum, utan bara ytterligare ett fenomen vi upplever i verkligheten. Då blir påståendet att Gud finns vettigt när det har bekräftats. Annars kommer Guds existens tyvärr inte vara något annat än en de facto icke-existens, och då finns ingen anledning att prata om hans karaktär, hans vilja eller vilket efterliv han erbjuder. Och till dags dato är det där vi står.